Den här genomgången heter Primitiva funktioner med villkor. Och då är ju frågan, vad är ett villkor? Primitiva funktioner har vi ju tagit fram i en tidigare genomgång. Och då kan vi titta på det här när vi har tagit fram alla primitiva funktioner till en funktion. Tänk dig att vi har f av x är lika med x. Så kan man bestämma en speciell primitiv funktion. Och för att hitta den, då behöver man veta någonting om funktionen. Och det är just det som vi kallar för villkor. Så nu ska vi titta i formelbladet och så ser vi att har vi x upphöjt till n så blir den primitiva funktionen x upphöjt till n plus 1 delat med n plus 1 plus c. Och det är just det här c-värdet som vi ska ta fram utifrån de här speciella villkoren som vi har. Men vi börjar med att söka alla primitiva funktioner. Och där har vi nu f av x är lika med x. Och här sätter jag dit den här lilla ettan som vi normalt inte ser. För det är onödigt att skriva den. Men här är det bra att ha den. Så att när vi tar fram den primitiva funktionen, då ska vi ju addera ett till vårt n-värde som är 1 i det här fallet. Och vi ska dela med n plus 1, det vill säga 1 plus 1. Och då får vi den primitiva funktionen x i kvadrat delat med 2 plus c. Och det här c gör att vi får fram alla primitiva funktioner som vi kan ha till x upphöjt till 1. Men tänk nu att vi söker en speciell primitiv funktion. Och då kan det vara ett villkor som är att vad heter funktionen ska passera punkten 4, minus 5. Det kan också skrivas som f av 4 är lika med minus 5. Eftersom f här står för primitiv funktion, x är lika med 4 och y-värdet är lika med minus 5. Så här har vi vår primitiva funktion för alla värden. Och här sätter vi in 4 istället för x. Då får vi 4 i kvadrat delat med 2 plus c. Men det här f av 4 var ju lika med minus 5, så vi ersätter det med en minus 5. Förenklar 4 i kvadrat som är 16 delat med 2, det blir 8 och flyttar ner vårt c-värde. Nu för att få reda på c så behöver vi ju få bort 8. Så då tar vi minus 8 i båda leden och förenklar och kommer fram till att vårt c-värde är samma sak som minus 13. Så den primitiva funktionen som vi sökte är alltså f av x är lika med x i kvadrat delat med 2 minus 13. Och här tar vi en kik på funktionens graf. Här har vi den primitiva funktionen om c-värdet är 0. Då ser den ut så här. Men vi ville ju att den skulle passera igenom den här punkten 4, minus 5. Och räknar den då ut att vårt c-värde skulle vara minus 13. Och då får vi den primitiva funktionen här och den passerar igenom den punkten som vi hade bestämt. Nu ska vi titta på ett annat exempel. Tänk dig att du har funktionen f av x är lika med 3x upp till 4 plus 8x upp till 3. Och uppgiften är att vi ska ta fram alla primitiva funktioner på a. Och på b ska vi ta fram den primitiva funktionen som uppfyller kravet av f av 2 är lika med 8. Här har jag skrivit upp det vi hittar i formelbladet. Och så börjar vi med uppgift a. Först skriver vi upp vår funktion. Och sen den primitiva funktionen. Det svarta här är det vi hade från början. Vi lägger till n i båda exponenterna. Och här delar vi med 4 plus 1. Och här har vi 3 plus 1, så då delar vi med 3 plus 1. Enligt
formen i formelbladet. Så lägger vi till vårt C. Sen förenklar vi. 4 plus 1 blir 5. Så då får vi 5 i exponenten, 5 i nämnaren. Och samma sak här. Fast här får vi 3 plus 1 som är 4. Så 4 i exponenten och 4 i nämnaren. Och så plus C. Och här har vi alltså kommit fram till alla primitiva funktioner till f av x är lika med 3x upp till 4 plus 8x upp till 3. Det här kan ju också förenklas ytterligare ett steg. Och 3 femtedelar är ju samma sak som 0,6. Och 8 delat med 4 är 2. Nu går vi vidare till B-uppgiften. Där vi skulle ta fram den primitiva funktionen som uppfyller kravet att f av 2 är lika med 8. Det här är alltså vårt villkor. När x är 2 så är y 8. Eller så får den primitiva funktionen värdet 8. Så vi börjar med att skriva upp det vi kom fram till i A. Det skriver vi här. Sen ersätter vi alla x:en med en 2. Här och här. Sen var det ju så att f av 2 var lika med 8. Så vi ersätter det. Räknar ut. Och då får vi första termen till 19,2. Andra termen till 32. Och sen har vi vårt c-värde. Förenklar ännu mer. Flyttar 8 lite grann till vänster. För vi ska få ett handlingsutrymme. Och 19,2 plus 32 är 51,2. Och nu vill vi att C ska vara ensamt så vi subtraherar 51,2 från båda leden. Och kommer fram till att C är lika med 43,2 och får alltså vår primitiva funktion till 0,6x upp till 5 plus 2x upp till 4 minus 43,2. Och då ser den alltså ut så här. Som vi ser så passerar den genom punkten 2,8. Så det du ska tänka på när du tar fram en primitiv funktion med villkor är att du ska börja med att plocka fram den primitiva funktionen eller alla primitiva funktioner. Sen tittar du på villkoren och så ersätter du som i det här fallet x med det x-värde som finns i villkoren och funktionens värde med det funktionsvärde som finns i villkoret.